Hej! Nu ska jag visa dig hur man löser ekvationer med en metod som jag kallar till väggmetoden. Målet med ekvationerna är ju att få att x är lika med ett tal. Det vill säga, vi strävar alltid efter att få variabeln, det behöver inte alltid vara att x ska bli kvar till vänstra ledet och vad det är värt ska bli kvar till höger. Det är målet. Vi ska titta på det första exemplet. Det vill säga x plus 4 är lika med 10. Försök fundera ut, för det första, vad månne det ska stå på x-plats. Så är det ganska lätt att tänka ut nu att för att det här ska stämma så måste ju x vara lika med 6. För att 6 plus 4 är lika med 10. Metoden som man använder när man löser ekvationer är något som kallas väggen. För att få reda på, alltså för att jag ska nå mitt mål att x är lika med någonting, så vill jag ju inte ha någonting annat kvar på vänstra sidan där som jag har det där x. Jag vill ha bort den här fyran. Och jag får ju bort den fyra genom att jag tar bort fyra helt enkelt. Det vill säga bakom väggen. Väggen så skriver jag med två stycken raka streck en liten bit ifrån ekvationen. Och så ska jag ta bort fyra från båda sidor. Det här motsvarar om du tänker tillbaka på tändsticksaskarna eller tändstickslådorna som vi hade med askar och tändstickor. Så betyder det egentligen att du ska ta bort fyra tändstickor. Och kom ihåg alltid, allt du gör, det du skriver bakom väggen, ska du komma ihåg att göra både på vänstra sidan som på högra sidan för att det fortfarande ska vara lika med. Aldrig bara på ena sidan. Så nu tar jag alltså bort 4 från den vänstra sidan. Det vill säga 4 minus 4 är 0, så här blir bara kvar ett x. Och till höger 10 minus 4 är 6. Och där har jag löst den med hjälp av ekvation med väggmetoden. Fyra exempel. X minus 3 är lika med 7. Här är jag ganska säker på att du kan snabbt tänka ut vad svaret blir. Men hur du löser det med hjälp av väggmetoden. Igen. Du har x ensamt. X här på vänstra sidan. Det finns inte x någon annanstans. Då vill jag ju ha bort den här minus 3 här. Och hur får jag bort minus 3? Hur får jag det att bli 0? Tänk alltid samma tal. Men motsatt tecken. Det händer bakom väggen. Så bakom väggen. Om jag lägger till 3 till båda sidor. Om jag lägger till 3 i den här sidan så ser du x minus 3 plus 3. Minus 3 plus 3 det blir 0. Så kvar blir bara det här x. Så minus 3 och plus 3 tar ut varandra. Så till vänster blir det kvar bara x. Till höger 7 plus 3 det är 10. Igen, kom ihåg att göra på båda sidor. Det du gör. Målet är nått. Jag har fått x är lika med 10. Gå till följande. Här genast har jag lite flera termer. Och därför har jag satt de här egentligen reglerna här på sidan. Det här är inte ett måste på att göra den här ordningen, men jag tycker att det blir lite kortare och enklare om man gör så här. I princip när det gäller ekvationslösning så kan du börja på lika många sätt som det finns termer. Du kan börja med att ta bort den, ta bort den, ta bort den eller ta bort den. Vissa så blir lite flera steg innan du kommer till själva svaret och andra blir det färre steg. Det är det enda steg som är skillnaden. För att få det minsta antal steg så kan man börja med att titta. Var har jag flest x? I båda två första fallen så fanns det ju bara ett x. Så det var ganska automatiskt då att jag har, låter x vara kvar till vänster. Och får bort det andra som finns med på samma sida för att nå mitt mål. Nu har jag x på båda sidorna. Både i vänstra ledet. Det som till vänster om lika med stecknet heter vänstra led och i högra led. Så börjar man titta, var finns det flest x? Flest x har jag ute i vänster. Här är 2x, där är 1x. Då ska jag sträva efter att jag har x kvar till vänster när jag är klar. Men då tar jag bort, precis som står i punkt 2 bredvid, ta bort x från det andra led. Härifrån ska jag ha bort x. Hur får jag bort x härifrån? Jo. Bakom väggen skriver jag, vad gör jag på båda sidor? Jag lägger bort mitt x härifrån. Får jag bort det genom att ta minus x. Eftersom x minus x är 0. Då försvann det där. Men igen, kom ihåg att du ska göra det här som du har skrivit bakom väggen till båda sidor. 2x minus x, det är 1x. Så här blir 1x kvar. Plus 1. Nej, den har inte gjort någonting åt. Igen, du kan tänka de här x:erna som tändsticksaskar. Och de här enskilda ettorna som de där tändstickorna som vi hade. Och x minus x är 0. Kvar blir bara 3. Så det är genast lite kortare. Nu har jag bara 3 termer kvar.
Sen står det punkt 3. Ta bort det tal som finns i det ledet där du har ett x. Här har jag ett x, men jag har en etta här. Den vill jag ju ha bort. Ettan bort. Hur får jag bort den? Får jag bort plus 1? Får jag plus 1 att bli 0? Jo, genom att ta minus 1. Kommer jag ihåg minus 1? Ta bort det från båda sidorna. Då blir det till vänster x plus 1 minus 1. Ettorna tar ut varandra. Kvar blir bara ett x. Och till höger 3 minus 1 är 2. Om du är osäker om du har löst en ekvation rätt, så kan du alltid kontrollera genom att sätta in den första rad. Lägger jag in en 2 där så får jag 2 gånger 2, det är 4, och 4 plus 1 är 5. Jag skriver här lite på sidan, jag får 5 till vänster. Blir det till höger om jag lägger in en 2 istället för x? Jo, 2 plus 3 är lika med 5. Jag får att vänstra ledet är värt 5, högra ledet är värt 5. Då måste här vara lösningen att x är lika med 2. Om du skulle få det alternativet att 5 är lika med 7, så då vet du att du har kommit till fel svar. Då lär du sig titta efter att var har du gjort fel. Det sista exemplet. 3x minus 4 är lika med 4x. Här har jag nu gått och satt att jag har flera x till höger. Då blir det lättare att låta x:erna vara kvar här på den här sidan. Och så fixar vi sista raden sen så att jag får x är lika med mitt svar. Här var punkt 1. Kolla var finns det flest x? Jo, till höger. Punkt 2. Ta bort x från det andra ledet. Jo, härifrån ska jag ha bort x:erna. Jag vill inte ha x kvar på båda sidorna. X är endast kvar till vänster. Vi ser väggen. Hur får jag bort 3x? Jo, genom att ta minus 3x. Ta bort 3x från båda sidorna. Då blir det kvar till vänster. Kom ihåg att minustecknet hör ihop med 4. 3x minus 3x är 0. Så här blir kvar minus 4. Och till höger. 4x minus 3x, det är 1x. Och sen minus 9. Punkt 3. Ta bort det tal som finns i samma led som du har ditt x nu. Det vill säga minus 9 vill jag ha bort. Och får jag bort minus 9? Hur får man det att bli 0? Jo, genom att lägga till 9 till båda sidorna. Du märker ju att jag på varenda steg. Så det som står bakom väggen som jag vill ha bort härifrån, det är samma tal men motsatt räknesätt. Alltid. Samma tal men motsatt räknesätt bakom väggen. Jämfört med det man vill ha bort. Minus 4 plus 9, det är 5. Och till höger, x minus 9 plus 9, då blir det 0. Då faller det där minus 9 bort och så blir det x. Nu har jag fått att 5 är lika med x. Jag vill ju inte veta att 5 är lika med x, jag vill veta vad x är. Så den sista lilla steget, byt bara plats på de där. Ett annat knep är att byta direkt. Man kan göra följande rad också, att man byter plats på de här sidorna. I princip kan du tänka dig som våra tändsticksasklådor, de här problemen, att du ska svänga den åt andra hållet. Svänga den upp och ner. Så det är ingen skillnad på vilken sida man byter plats på, vänstra och högra led. Det vill säga, bakom väggen skriver du det du gör till båda lederna. Så länge du räknar rätt så blir det bra. Kom ihåg, allt du gör, gör du till båda lederna. Lycka till med ekvationslösningarna.